inte minnas jag. Ja, ska vi ta och fortsätta? Det vi gjorde före rasten var att vi provkörde lite samtidiga transaktioner i MySQL och nu ska vi göra samma sak i Mime som har en annan typ av hantering och samtidigt. Vi kör... Det vi gjorde före rasten var att vi provkörde lite samtidiga transaktioner i MySQL och nu ska vi göra samma sak i Mime som har en annan typ av hantering och samtidigt. Vi kör... Select stjärna från apelsiner i det här fönstret. Och så gör vi samma sak i det där fönstret. Och den verkar eka frågan som man skriver. Och ni ser att ja, än en gång så har vi en tabell med nummer och data och rad, första raden står det 1-10, andra raden 2-10. Än en gång då så kan vi lägga in lite data, insert into apelsiner, values 3-40 till exempel. Och även i den andra här nu så ser vi då att det är samma tabell vi jobbar med. Även här så har vi autocommittat, det här insert-kommandot blev en egen transaktion som committades. Och startar jag nu en transaktion och lägger i ytterligare en rad, låt oss säga rad 440. Och tittar på innehållet i den här transaktionen vi har, då syns den raden där. Men i den andra transaktionen så syns den inte för att det inte committat ännu. Och committar jag här nu, då dyker den upp där. Låt oss då starta två transaktioner, en i detta fönster och sen en i det andra fönstret. Och så försöker vi göra en motstridig ändring, att vi lägger in rad 550 här. Och i den andra så lägger vi in rad 551. Och då blir det ju så att i den här första transaktionen så ser det ut som att tabellen innehåller 550. I den andra så ser det ut som att den innehåller 551. Och det här kan ju inte bägge vara rätt. Och om vi jämför med hur det var förut så då stannade ju den andra transaktionen som försökte lägga in en rad med samma nummer för att det var låst. Här har vi ett lite annat beteende och det har att göra med det här med att Mime har optimistisk hantering av transaktioner. Man kör på och hoppas att det går bra. Nu är det inte alltid att det går bra så i efterhand måste man kolla ifall det gick bra eller inte. Eftersom vi uppenbarligen kan göra vad som ser ut att vara motstridiga ändringar i databasen. Är det 550 eller är det 551? Ja, då inser vi kanske att Mime låter varje transaktion göra sina ändringar i lokala kopior. Så transaktion 1 har en lokal kopia på datan och transaktion 2 har en egen lokal kopia på datan. Sen är det ju när man gör commit. Och vi kommer kanske ihåg att den här transaktionen var egentligen först med att lägga in data och den där var sist. Och vad händer då när den sista försöker göra commit? Ja, det gick bra. Nu har den committat och det här är hur databasen ser ut nu på riktigt. Det vet inte den första transaktionen. Den tror att databasen ser ut så. Och det får den tro ända tills den försöker göra commit. Och då kommer ni ihåg det här, optimistisk transaktionshantering. När man gör commit så efteråt, efter transaktionen kommer. Så nu när jag gör commit i transaktion 1 här, ja, där upptäckte vi att nej, nu när vi gör kontrollen så ser vi att det här blev faktiskt en krock. Transaction aborted due to conflict with other transaction. Det stämmer ju, det var det som hände. Och tittar jag nu i databasen med selectstjärna på apelsinen, ja, då står det 51. Så att oavsett om man har pessimistisk transaktionshantering med lås och de andra får vänta, eller om man har optimistisk transaktionshantering, så kan det aldrig bli så att
inte blir krockat, utan någon gång kollar man bilen. Och i alla fall med optimistiska metoder så är det den som gör commit först som man kommer. Och ska man utveckla lite med optimistiska metoder? Och notera här nu, ingen föreläsning på onsdag, ny tid 11.3, jag har mejlat ut det. Optimistisk concurrency control, som man säger, alltså kontroll av samtidighet eller styrning av samtidighet. Vi kan säga transaktionshantering. Vi har, om det här är tiden åt det hållet. Så delar vi upp transaktionen i tre faser. En läsfas, en valideringsfas och en skrivfas. Och läsfasen, så att säga, det är själva transaktionen. Från att man startar transaktionen och sen när man jobbar i databasen och skriver och läser håller på. Select, insert, update, delete. Här så säger man commit. Det är alltså mitt commit-kommando. Till exempel det som vi har där borta. Och då kommer vi in i valideringsfasen. Hittills har alla ändringar gjorts i lokala data. Så vi har inte ändrat i databasen, den riktiga databasen. Jobbar man med lås, ja, då kan man ju ändra i den riktiga databasen. För då är det ingen annan som får gå och pilla på de sakerna som jag håller på att jobba med. Men här måste jag ha lokala data. Sen kommer man in i valideringsfasen. Och då måste man då titta på varje dataobjekt som vi ska ändra i databasen. Är det någon annan transaktion som redan har varit antingen läst eller skrivit det här dataobjektet? Ja, i så fall kanske vi inte får skriva det. Och i så fall så avbryts transaktionen. Sen kommer skrivfasen och det är då man överför de här lokala kopiernas ändringar till den riktiga databasen. Okej. Och målet med optimistisk transaktionshantering till skillnad från lås, ja, det är än en gång det här med prestanda. Att vi kan få lite mer parallellitet än om man faktiskt låste allting så alla transaktioner fick stå still och vänta. Här kan ju alla köra på. Det är bara att efteråt så kanske man måste avbryta och backa tillbaka allting. Om man inte har så mycket krockar, då är det här bra. Men när det börjar bli väldigt mycket krockar, vilket ju händer när många transaktioner jobbar med samma data, då blir det många mycket onödigt jobb. Att man måste, man kör klart och sen, nej det gick inte. Vi får slänga alla ändringar och börja om från början. Och i så fall så kan pessimistiska metoder med lås vara det. Okej? Okay. Jag ska ta och visa den där bilden. Hur... Nu vet jag inte om ni kan läsa den, det var lite kladdigt sen. Det här med concurrency control, hur man isolerar transaktioner från varandra. Eller med andra ord att påtvinga dem eller databashantering garanterar serialiserbarhet. Att det inte blir några krockar. Och man kan göra på ett antal sätt här. Och som ni ser, vi har ju pratat om låsning med tvåfaslåsning. Och vi har pratat nu om optimistiska metoder. Man kollar efteråt. Jag har skrivit att normalt så är det här dåligt för att det kanske blir helt kontroll. Men eller då blev det krockar som man måste backa tillbaka. Men har man inte så mycket krockar, ja, optimistiska metoder funkar ju. Och kan faktiskt ge bättre prestanda. Sen har vi några varianter till här. Och om vi börjar från början. Att kontrollera schemat innan man kör.
kan man göra det? Ja, inte med en vanlig databashanterare, för då kan det ju komma liksom vilka select och insert-satser som helst till databashanteringen utifrån klienten. Man vet inte i förväg vilka transaktioner som kommer att komma och vad de kommer att göra. Så det går inte. Men det finns en del sammanhang där man faktiskt vill göra så här. När man har realtidssystem, när man har krav på att den här operationen får bara ta exakt så lång tid. Vi har styrsystem till flygplan eller vad det är. Vi måste veta hur mycket vi ska styra rodren. Och vet vi inte det inom 0,7 sekunder så kraschar flyg mycket jobbigt. Har man realtidskrav på sina system, då kan man behöva ha hårda scheman som är bestämda i förväg. Men det har man normalt inte idag. Vi har pratat om att kolla efteråt, vi har pratat om lås. Sen ska vi alldeles strax titta på tidsstämpelmetoder. Som handlar om att varje data i databasen får en liten stämpel som talar om när det är ändrat. Och så kan man använda det för att hålla koll på samtidighet. Och vi pratar om optimistiska metoder. Men jag ska säga lite grann om flerversionsmetoder. Flera versioner av samma data. Ja, det var ju lite det när vi pratade om optimistiska metoder. Att man hade en lokal kopia av data till varje transaktion. Men man kan renodla det där med flera versioner. Säg till exempel att vi har en databas där vi lagrar versioner av dokument. Det kan vara källkodskontroll för programmering, att vi checkar in våra ändringar som vi gör i ett program och sparar där. Det kan vara andra typer av dokument. Då är det ju kanske inte så lämpligt att säga här har vi ett dokument och så på måndag morgon checkar jag ut det och så jobbar jag med det hela veckan och så checkar jag in det på fredag. Då har jag behövt ha ett skrivlås på mitt dokument hela veckan. Ett exklusivt lås. Ingen annan får titta på dokumentet på hela veckan. Det är kanske inte så bra. Om jag har en optimistisk metod. Jag checkar ut dokumentet på måndag så jobbar jag hela veckan. Och sen på fredag så kollar jag om jag kan checka in mitt dokument. Nej, det gick inte för det är någon som har läst det eller gjort någonting med det i torsdags. Ja, då var min veckas jobb bortkastad. Det är inte heller så bra. Men då kan man ha flera versioner. Att på fredag när jag checkar ut mitt dokument, då får jag en kopia och så heter det version 1. Och så jobbar jag med det. Och samtidigt, under veckan, så kan någon annan checka ut en egen version. Den blir version 2. Någon kan checka ut version 3. Och sen på fredag när jag har jobbat klart under veckan och ska checka in det här. Ja, då kan systemet kolla. Blev det någon form av krock här? Jag har ändrat där. Den här har också ändrat där. Ja, men det är olika delar av dokumentet. Det kan vi slå ihop automatiskt. Eller, vi har faktiskt ändrat på samma ställe. Ja, nu är det ju så att då kan man kanske tala om det för den som checkar in att nej, nu har det blivit en krock. Det finns en version som ser ut så och en version som ser ut så. Nu får någon människa titta på det här och bestämma hur det egentligen ska bli. Och det är så här man får göra i källkodsversionskontrollsystem och i dokumenthanteringssystem. Jag kan inte låsa dokumentet hela veckan när jag sitter och jobbar med det. Och jag kan inte kasta bort alla ändringar på fredag när jag checkar in det, utan man får ha några andra versioner. Okej? Då ska vi titta då på det här med tidsstämpelmetoden som är en lite kul metod. Låt oss tänka oss att vi kör bara en transaktion om dagen. Här har vi dag 1. Här har vi dag 2 och här har vi dag 3. Och så första dagen hade vi transaktion 1 med ett antal operationer. Vi
Den kanske läser databasobjekt X, den skriver X och den skriver Y kan vi säga. Och det är helt okej. Den är ensam dag 1. Dag 2 kommer transaktion 2. Och den kanske läser databasobjekt X. Och läser även databasobjekt Y. Och sen dag 3 kommer transaktion 3. Och vad gör den för spännande? Jo, den skriver databasobjekt Y och läser Z kan vi säga. Så, inga problem alls för att transaktionerna körs sälj 1. Och nu så egentligen det här med att det är dagar, det är inte på riktigt, utan vi kan tänka oss att det kan vara sekunder eller bara någon form av ordning som vi gör på transaktioner. Att dag 1 pågår i en sekund, dag 2 pågår i en sekund. Så det behöver inte verkligen vara dagar, men vi kan tänka oss dagar. Seriellt, att köra transaktionerna verkligen efter varandra, det var ju inte så bra. Så vi tänker oss att det kan förskjutas lite i tiden. Den här transaktion 1, ja, den blir egentligen inte klar förrän här någonstans. Och skrivoperationen, att skriva dataobjekt Y, den hann vi inte göra förrän dag 2. Så att den här operationen där, skriv Y, den har alltså blivit flyttad ända dit. Ser ni ett problem? Ja, här. Transaktion 2. Läste ju dataobjekt X. Och hade allting funkat som det skulle, utan förskjutning, ja, då hade det varit det här som den skrev här. Det hade varit det värdet som jag läste där. Eller för skrivningen kommer före läsningen. Det är bara det att nu blev alltihopa förskjutet. Nu skrivs den inte förrän efteråt. Alltså läser transaktion 2 fel värde. Och det kan ju vara ett problem. Nu kommer man alltså läs- och skrivoperationerna på samma dataobjekt i fel ordning. Och oavsett om man nu tänker sig det här som att transaktion 1 var lite långsam och inte hann med och skriva när det skulle innan jag läst. Eller om man tänker sig någon form av tidsresor här med tidsreseparadoxen. Ja, så är det uppenbarligen någon form av problem. Så har vi en metod som tillåter att man gör så här, man drar ut transaktioner, ja, då måste vi hantera det här. Vi kan också tänka oss att transaktion 2 här dras ut lite grann under dag 3. Och den här operationen, den här läsoperationen av dataobjektet Y, hinner vi inte göra för den här gången. Istället har fått en förskjutning dit. Och nu ser ni problemet igen då. Jag läser. Och normalt så skulle jag ha läst backa. Det där i. Men nu har ju den här transaktionen här hunnit skriva ett nytt värde. Så att det jag läser här är fel värde. Jag skulle ha läst ett värde från transaktion 1, men nu läser jag transaktion 3s värde. För jag hann inte med att läsa förrän lite senare än jag skulle ha gjort. Så hur ska vi lösa detta? Jo, tidsstämpla. Vi gör så här att varje dataobjekt i databasen, låt oss säga att dataobjektet Y till exempel, råkar vara 17. Vi håller reda på senaste lästid och senaste skrivtid. Senaste skrivtid. Ja. Det kanske var transaktion 1 som skrev senast.
Eller nu är ju att vi kanske har kommit ända hit bort. Då var det ju transaktion 3 som skrev den senast. Och vi måste också hålla på senaste lästid. För att om jag ska skriva något som någon från framtiden redan har läst. Det är så ungefär som att jag ska skriva dagens tidning, men någon från framtiden har redan läst den. Då får jag inte skriva något annat än den där från framtiden hade läst, för då blir det ju en paradox. Så att jag måste hålla reda på senaste lästid också. Och låt oss säga senaste lästid för nyliga 2. Så det där är då tidsstämplar på varje dataobjekt. Och varje transaktion får nu en tidsstämpel som den kan stämpla på dataobjektet. Så att jag ritar en stämpel här. Med en bakvänd 2, så transaktion 2 kan stämpla alla dataobjekt med en 2 när den läser eller skriver. Okej. Okay. Och det vi behöver kolla lite nu det är hur gör man nu när det blir sådana här konflikter? Låt mig börja med att visa algoritmen igen, eftersom jag har den så snyggt på datorn. Väldigt snyggt och snyggt jobb. Det ser snyggt ut här. På projektorn ser det bara sådär snyggt ut. Kan du läsa vad det står? Tidsstämpelmetoden. Varje transaktion har en tidsstämpel. TS kallar den. Varje datorobjekt i databasen har, som vi sa, den senaste lästid. Som är en tidsstämpel för en transaktion. Och en senaste skrivtid som också är en tidsstämpel för en transaktion. Och algoritmen är den här. Att när jag en transaktion ska skriva ett dataobjekt i databasen. Då måste jag kolla att det inte blir någon paradox. Om ingen i framtiden har vare sig läst eller skrivit objektet. Det vill säga skrivstämpel och lässtämpel på dataobjektet är mindre än min transaktionstidsstämpel. Jag kanske är transaktionen från dag 3 och det är tidigare läs- och skrivtid. Ja, då är det inget problem. Men om någon från framtiden har varit och tittat eller ändrat. Till att börja med att lässtämpeln på dataobjektet är större än min tidsstämpel. Det vill säga, någon ifrån framtiden har redan läst det här dataobjektet. Och då blir det ju en paradox. Om jag från dag 3 skriver dataobjektet och någon från dag 5 redan har läst det. Då kommer ju det som dag 5 läste inte att vara rätt, utan det kommer att vara tokigt. Så vad får jag göra då? Ja, då måste jag avbryta transaktionen. Jag gör rollback på mina ändringar. Om skrivstämpeln på dataobjektet är större, det vill säga någon från framtiden har redan skrivit, ja, då skulle man också kunna tycka att det är en paradox i avbryter, men då kan man göra det lite enklare för sig. Man låter helt enkelt bli att skriva. För att om någon från imorgon har skrivit ett värde här, ja, då skulle ju det ändå ha skrivit över det värde som jag skriver. Och då låter jag bli att skriva någonting. Det gör ingenting. Det vill säga, jag struntar i att skriva i databasen. I annat fall, ja, då är det okej. Okay. Då kan jag skriva. Och så får jag komma ihåg att sätta min stämpel här på dataobjektet. Så att senaste skrivtid blir idag. Om transaktionen T ska läsa.
Alltså jag ska läsa. Ja. Då måste jag också kolla så att det inte har hänt något konstigt. Om skrivstämpeln för dataobjektet är större än min tidsstämpel, det vill säga någon ifrån framtiden har skrivit det här dataobjektet. Jag är från dag 3, någon från dag 4 har redan skrivit ett värde. Ja, det värdet som jag egentligen skulle ha läst i dag 3 idag, det är ju borta, det är överskrivet. Så jag kan inte köra vidare, jag måste avbryta oss och göra rollback. I annat fall så kan jag läsa och sätta lästidsstämpel, men då får man vara lite försiktig där, för att om min tidsstämpel, dag 3, är större än senaste lästid, som kan vara dag 2, ja, då ska jag stämpla dit, senaste lästid 3. Men om någon ifrån framtiden har läst, dag 4 har läst dataobjektet, ja, då ska ju senaste lässtämpel fortfarande vara 4. Jag kan ju inte stämpla över den med min 3. För att senaste lästid, det ska vara den som är längst fram. Så att jag läser, och om lästiden är mindre än min tidsstämpel, då stämplar jag det. Och sen kör jag det. Okej? Och låt oss köra samma exempel som vi har kört förut med Kalle och Lotta. Lotta ska ge bort alla sina pengar till Kalle. Kalle ska ge bort alla sina pengar till Lotta. Transaktion 1 är Lottas transaktion. Läs L och skriv L. Och sen så småningom lite senare, läs K och skriv K. Och sen här då, Kalle ger bort transaktionen. Läs K, skriv K, läs L, skriv L. Och som sagt då, här har vi inga lås, utan vi bara kör på. Och kollar hela tiden med den här algoritmen om det är rätt. Okej. Då ska vi försöka att göra detta också. Vår databas. Och så tänker vi oss att vi har tiden längre ner och så här, att vi har olika versioner längre och längre ner. Och så har vi dataobjektet K här, Kalle. Och de två tidsstämplarna för databaset. Lästid för K och skrivtid för K. Och från början tänker vi oss att vi har 50 kronor i Kalles konto och vi sätter lästid och skrivtid då. Huvudsaken är ju att det är tider som är tidigare än våra transaktioner. Så har vi Lotta också, som från början har 100 kronor på sitt konto. Och så har vi tidsstämplarna för L. Read TS för L och Write TS för L. 0. Och jag tror att jag får repetera. Vad de ska göra för något också. Transaktion 1 ska allra först läsa Lotta och sen hoppar jag över alla lokala ändringar man gör. Det är bara läsningar och skrivningar i databasen som spelar roll för algoritmen. Sen har vi transaktion 2, läs K. Skriv K, läs L, skriv L, och sen här borta då så kommer
läs K och skriv K. Det där är vad de ska göra. Och då ser de om det funkar. Det första som händer är att transaktion 1 ska läsa Lotta. Och den tittar. Ja, det är inga problem, för det är folk i forntiden som har både läst och skrivit. Så att vi kan utan problem läsa det. Men jag måste skriva över och sätta min tidsstämpel. Att jag har läst Lottas konto. Sen ska jag skriva Lottas konto. Inga problem heller. Ingen från framtiden har vare sig läst eller skrivit. Så jag kan utan problem skriva över skrivtiden. Så nu står det ju 1 på 2 ställen. Ja, jag ändrar ju. Om vi gör så här så skriver jag 0 och 1. Om jag försöker hålla raderna så att jag läste och stämplade dit en 1. Jag skrev 0 kronor i Lottas konto. Och så stämplade jag dit min 1. Sen kör vi vidare här. Vi ska läsa transaktion 2, ska läsa K. Inga problem, det är folk från forntiden som har både läst och skrivit. Så jag kan utan problem läsa och så sätter jag dit min 2, för nu är det ju transaktion 2 som är igång och jobbar. Och jag kan skriva dit en 0. För det är bara folk från forntiden och jag själv som har jobbat med det här dataobjektet. Så jag skriver dit en 0. Och stämplar min 2 där. Sen ska jag, nu börjar hända spännande saker. Nu ska jag läsa L. Transaktion 2 läser L. Och transaktion 2 kör vi dag 2. Den ska då logiskt sett vara efter transaktion 1. Så att transaktion 1 har gjort ändringar och läst ordet på, det gör ingenting. Jag läser L. Ja, det går bra, jag läser den där nollan. Och så får jag sätta dit min lässtämpel. Sen ska jag skriva L. Ja, det är bara jag själv och folk från forntiden som har gjort någonting. Så jag skriver dit. Och 50 är det som hamnar där nu va? Och sätter dit min skrivtidsstämpel 2. Okej. Och nu har vi ett litet problem här att nu är den klar. Och committar och glömmer. Vi får se vad som händer sen. Transaktion 1 ska fortsätta med att läsa K. Och nu då? Nu är vi här. Och här blir det problem kanske. Vi får se. Vi läser K. Och så tittar vi på lässtämpeln. Någon från framtiden har läst. Det gör inte mycket. Men här, någon från framtiden har ju skrivit. Så att jag nu dag 1 ska läsa här och ser att det som står här är skrivet här som jag ska läsa. Det är ju skrivet imorgon. Och då har vi fått den här paradoxen. Någon från framtiden har skrivit det här värdet. Det värde som jag egentligen skulle ha läst, det är borta. Det är överskrivet. Så här får vi rollback. För att det har blivit en konflikt. Så att jag måste gå tillbaka och ändra i databasen. Jag är ju transaktion 1. Och de här ändringarna ska jag alltså ändra tillbaka. Och då får vi den där jobbiga kaskadrollbacken. För transaktion 2 har ju varit här och läst och skrivit och krångligt. Så att nu får jag kaskad rollback så att när jag istället för att läsa gör rollback så kommer det att påverka transaktion 2 som hade committat. Och det får man ju inte ha. Ni kommer ihåg ACD, durability. När man väl har committat så då får man inte då får den transaktionens ändringar aldrig försvinna. Och då måste vi alltså ändra vår tidsstämpelalgoritm för att det här var ju inte bra. Och det man får göra då är att man får ha någon form av nås i alla fall.
att när jag har gjort ändringar i databasen så får man låsa så att jag låser K, jag låser L på något vis och släpper det senare. Så att bara de här tidsstämplarna som vi hade här funkar inte riktigt. Men ni ser att idén med tidsstämpelmetoden, det är att vi kör på för fullt, ändrar i databasen allt vi orkar. Men kollar hela tiden att det inte blir några krockar. Och igen då så är det för prestanda. Man kan få lite bättre prestanda än om man bara låser allting och tvingar alla att vänta. Här kan man ju som sagt köra på i alla fall. Och sen ibland så skiter det sig och då måste man avbryta och göra tillbaka rollback. Men man får ju rollback ändå ibland när man har lås. Även om man låser allt i förväg, pessimistiska metoder, så kan det ju bli deadlock. Så att oavsett vilken metod man har för samtidig hantering, så ibland så avbryter databashanteraren ens transaktion för att det gick inte att köra vidare. Så att som programmerare när man sitter och jobbar mot en databas så får man vara beredd på att ja, det blir avbrutna transaktioner. Inte bara för att strömmen går ut utan av andra skäl också. Okej. Frågor på tidsstämpelmetoden? Då ska jag säga en sak till då innan vi avslutar. Det är långa transaktioner. Ja, vad menar jag då med långa transaktioner? Jo, det är allting som inte går sådär. Om jag ska boka en biljett på Filmstaden, då om jag har gjort det via webben så vet jag att man får upp en sån här liten karta över biosalongen. Och så ser man att ja, den här platsen och den där platsen, de är lediga. Ja, då kan jag boka. Och medan jag sitter och funderar på, ska jag verkligen boka det här? Blir det bra eller ska jag flytta fram och ta fram kreditkort och sånt här för att betala? Och om jag hade lås på databasen, om det var en vanlig transaktion som bara låste, då skulle ju hela resten av Örebro få vänta på mig. Och det kanske inte är så mycket. Utan vad man får göra då, det är att man låser man i databasen bokar det med någon sorts preliminärbokning. Så att de andra som tittar, för de ser rött ut här. Det här är upptaget. Och när jag sen har betalat eller bokat, ja, då får man ändra i någon tabell där det står ordentligt bokat istället för preliminärbokat. Alternativt att jag tar bort bokningen. Så att egentligen är det inte en transaktion, utan det är fler. Preliminärboka och sen färdigboka. Och ibland talar man om en saga, och då ska det inte vara på nattsaga om Bamse, utan då tänker man sig sådana isländska sagor, långa berättelser, som består av flera transaktioner. Och jag har kompenserande transaktioner. Som så att säga, eller i vårt exempel kan det avboka något. Ett typexempel som man brukar ha är att om man ska boka en flygresa. Jag ska åka först flyga till Kumla och sen flyga till Göteborg och sen till Tokyo och från Tokyo till Yokohama. Ja, då bokar jag en biljett där, plats på det flygplanet, plats på det flygplanet, plats på det flygplanet. Men nej, det fanns inga platser där så att jag får backa tillbaka och börja om. Och då vill jag inte låsa alla de här flygrutten och deras bokningar medan jag jobbar. Utan det jag gör är att först bokar jag där och sen committar jag det. Sen bokar jag där och committar, sen bokar jag där och committar. Och visar det sig att det inte går att boka den där, ja, då får man avboka. Då har jag
tre extra transaktioner som helt enkelt tar bort de här bokningarna. Så att jag kan ta bort den bokning och den bokning och den bokning. Helt enkelt för att slippa låsa databasen hela tiden medan jag jobbar med alltihop. Kompenserande transaktion. Okej? Innan vi slutar. Vi har ju en labb på, eller vi har två labbar på transaktion. Den ena programmet Locksim som ska simulera lås. Som man kan göra till exempel tvåfaslåsning. Och sen en annan som ska simulera en transaktion som kör mot en loggfil. Som man kan göra antingen rollback om den avbryts eller commit. Och om jag nu bara hittar vad jag har. Där har jag programmet Locksim. Jag tänkte visa lite väldigt snabbt här när det här så småningom kommer igång. Hur Locksim funkar. Det finns Windows också. Här har jag Linux-versionen. Vad man gör är att man har en fil här. Och om vi tittar på exempel. Swap. .txt heter det list. Den där filen. Jag förstår och så är det sådär. Då ser ni att, ja, först har jag några dataobjekt. Lotta och Kalle. Det är ju Lotta som kallas bankkonto. Då kan man då tala om hur ens databas ser ut där. Och sen har man ett antal transaktioner. Här har vi transaktioner som heter Lotta. Som läser Lotta. Och då får man en lokal variabel som också heter Lotta. Jag sparar undan min temporär variabel som heter Gift. Lottas behållning, sätter Lotta till noll och skriver tillbaka. Så läser jag Kalles behållning, lägger till den här Gift till Kalle och skriver tillbaka Kalle. Så att här ger Lotta bort sina pengar till Kalle. Och sen har vi transaktionen Kalle här som gör motsatsen. Läser, ger bort pengarna till Lotta och skriver tillbaka. Vad Locksim gör nu är att det kör det här. Och då skriver jag. Sådär. Ja, nu fick jag en massa varningar som ni ser här. Det var ju för att Lotta och Kalle, vi låser aldrig varje år. Jag kan sätta varningsnivån här till 0. Jag skriver B0 så att vi slipper dem. Och då ser ni här nere att ja, vi körde exemplet en gång. Och vi fick ett resultat. Slutresultatet blev att Lotta fick 150 kronor och Kalle 100. Det är ju lite konstigt för så mycket pengar hade de inte från början. Men vi har ju inga lås, så att det är vad man kan förvänta sig. Att det blir konstigt. Vi kan köra en gång till. Ja, nu blev det lite andra värden. För att den slumpar lite vilken ordning saker körs. Och jag kan köra en gång till. Ja, nu blev det tredje slutresultat. Nu försvann det 50 kronor istället för att komma blir 100 nya kronor som det var i början. Och man kan köra ett antal gånger så här. Och man kan till och med, om man vill, säga att nu vill jag köra det här 1 miljon gånger. Och ja, då talar den om vilka olika slutresultat det blev när man provade 1 miljon gånger. Och det vanligaste verkar vara den där då, att Lotta får 50 och Kalle 100. Det händer 273 000 gånger. Det där är ju inte så bra, så att man vill ju ha lite lås. Så att därför kan vi lägga på lås. Vi kan till och med läs- och skrivlås. Här ser ni, nu har jag lagt på massor med lås här. Transaktion Lotta. Vi sätter ett läslås på Lotta innan vi läser. Och sen läser vi. Och sen för att kunna skriva tillbaka Lotta, då måste vi uppgradera läslåset till ett skrivlås. Och sen kan vi skriva. Och sen måste vi sätta ett läslås på Kalle. Och nu kan vi läsa Kalle och sen måste vi ha ett skrivlås på Kalle också. Nu då? Nu ser ni att unlock, istället för att göra unlock på Lotta där uppe, så har vi flyttat ner unlock hit. För att det ska ju vara tvåfaslåsning. Jag får inte låsa upp någonting och sen låsa någonting nytt. Och med denna version
Om jag kör den där 1 miljon gånger. Så dels fick jag nu en massa deadlock. Jag fick ett antal tillfällen där jag blev deadlock. Men annars så är det, om det inte avslutas med deadlock, då har jag två möjligheter. Antingen att Kalle efteråt har alla pengarna, eller Lotta efteråt har alla pengarna. Och det var ju meningen, för att kör man transaktionerna serialiserbart, då ska det ju vara ekvivalent med seriett, det vill säga att någon ska ha alla pengarna i slutet. Men det är väldigt vanligt att det blir deadlock också. Och på det här viset kan man då prova olika scenarier och prova lite med olika grejer. Okej? Då är vi klara för det. Vad man gör är att man har en fil här. Om vi tittar på exempel. Swap. Text är faktiskt. Den där filen. Då ser ni att ja, först har jag några dataobjekt, Lotta och Kalle. Det är Lotta som kallades bankkonto förstås. Då kan man då tala om hur ens databas ser ut där. Och sen har man ett antal transaktioner. Här har vi en transaktion som heter Lotta, som läser Lotta. Och då får man en lokal variabel som också heter Lotta. Jag spårar undan en temporär variabel som heter Gift. Lottas behållning, sätter Lotta till 0 och skriver tillbaka. Så läser jag Kalles behållning, lägger till den här Gift till Kalle. Och skriver tillbaka Kalle. Så att här ger Lotta bort sina pengar till Kalle. Och sen har vi transaktionen Kalle här som gör motsatsen. Läser, ger bort pengarna till Lotta och skriver tillbaka. Vad Loxim gör nu är att det kör det här. Och då skriver jag. Sådär. Ja, nu fick jag en massa varningar som ni ser här. Det var ju för att Lotta och Kalle, vi låser aldrig variabeln. Jag kan sätta varningsnivån här till 0, jag skriver V0 så att vi slipper dem. Och då ser ni här nere att ja, vi körde exemplet en gång. Och vi fick ett resultat. Slutresultatet blev att Lotta fick 150 kronor och Kalle 100. Det är ju lite konstigt för så mycket pengar hade de inte från början. Men vi har ju inga lås så att det är vad man kan förvänta sig. Att det blir konstigt. Vi kan köra en gång till. Ja, nu blir det lite andra värden. För att den slumpar lite vilken ordning saker körs. Och jag kan köra en gång till. Ja, nu blir det ett tredje slutresultat. Nu försvann det 50 kronor istället för att komma bli 100 nya kronor som det var i början. Och man kan köra ett antal gånger så här. Och man kan till och med, om man vill, säga att nu vill jag köra det här 1 miljon gånger. Och ja, då talar han om vilka olika slutresultat det blev när man provade 1 miljon gånger. Och det vanligaste verkar vara den där, att Lotta får 50 och Kalle 100. Det hände 273 000 gånger. Det där är ju inte så bra, så att man vill ju ha lite lås. Så att därför kan vi lägga på lås. Vi kan till och med läs och skriv lås. Här ser ni, nu har jag lagt på massor med låsen. Transaktion Lotta, vi sätter ett läslås på Lotta innan vi läser. Och sen läser vi. Och sen för att kunna skriva tillbaka Lotta, då måste vi uppgradera läslåset till ett skrivlås. Och sen kan vi skriva. Och sen måste vi sätta ett läslås på Kalle. Och nu kan vi läsa Kalle och sen måste det vara ett skrivlås på Kalle också. Nu då? Nu ser vi att unlock, istället för att göra unlock på Lotta där uppe, så har vi flyttat ner unlock hit. Det ska ju vara tvåfaslåsning. Jag får inte låsa upp någonting och sen låsa någonting nytt.
Och med denna version om jag kör den där 1 miljon gånger så dels fick jag nu en massa deadlock. Jag fick ett antal tillfällen där det blev deadlock. Men annars så är det om det inte avslutas med deadlock. Och då har jag två möjligheter. Antingen att Kalle efteråt har alla pengarna eller Lotta efteråt har alla pengar. Och det var ju meningen. För att kör man transaktionerna serialiserbart, då ska det vara ekvivalent med seriett, det vill säga att någon ska ha alla pengarna i slutet. Men det är väldigt vanligt att det blir deadlock också. Och på det här viset kan man då prova olika scenarier och prova lite med olika grejer. Okej? Okay? Då är vi klara.